Äntligen är det onsdag. Klockan är 21.45 och det är dags för uppsnack här i Expressen TV. 21.20 kör vi varje onsdag på Facebook. Häng med där. Men idag kommer det att bjudas på en het Pandoras. Och så har vi såklart ett brev med oss. Men framförallt så vill jag presentera dagens gäster Anna och Isabel. Ja. Välkomna hit. Tack. Hörrni, ta en emoji precis när ni vill. Wow. Och ni kan börja med... Finns det min favorit? Den är min. Ni tar den innan jag ens hinner säga någonting. Men om ni ska sätta en emoji på kärleksveckan som det faktiskt är i Paradise Hotel. Du är ute och passar den här. Den där då? Ja. Berätta varför. Men... alla liksom dikter och dejter och allt så här duetter som ska komma ikväll, alltså det är det här, man skrattar ju och saker som vissa människor säger med om Amor och Afrodite håller inte riktigt koll så. Och gud vad spännande. Och jag vill också passa på att puffa för att kvällens avsnitt har lite ändrade tider eftersom det är fotboll. Men man kan se det 22.00 på Viafree. Men Isabel, nu vart man ju jättenyfiken. Ja. Är den ledsen, gubbe? Ja. Varför då? Men alltså, folk har väl säkert sett det att jag är ju tredje hjulet så hårt. Och det känns, ja. Som, alltså, som tur är så har ju folk kommenterat på, jag relaterar så hårt, jag är Isabel, jag är Isabel. Jag bara, så vi gick lite från denna till denna och sen avslutar vi till att jag är inte ensam. Lite så. Ja. Ja. Och det är lite kärlek för båda ni står faktiskt säkra i kvällens parceremoni. Det gör vi. Så himla skönt för er. Ja. Och nu kommer jag avslöja redan nu vad som finns i det här brevet. För att jag har en liten fråga. Vilka minnen är det där brevet? Ja, vad tänker ni när ni ser det här? Ångest. Är det så? Ja. Nej. Det kommer ju aldrig något bra från dem. Jaha, men i dagens brev så kan jag säga att det är ändå helt okej. Okay. Ja, men alltså, okej. Okay. Okej, okay, jag öppnar det. Och här i är det osänt material från kvällens avsnitt som vi kommer att kika på. Och du blir rädd. Jag blir jätterädd. Men det ska vi kika på alldeles strax. Men först så vill jag att du ska berätta lite. För att vi har ju som sagt, jag har ju tjuvkikat på kvällens avsnitt. Mm. Och du är ju inte med så mycket. Nej. Berätta varför. För den som inte var med på Facebook Live ska sägas, för att där har faktiskt Isabel berättat. Ja. Så håll utkik nästa vecka, för där händer grejer. Men berätta nu. Ska jag berätta? Med denna i handen. Jag låg på sjukhuset. Varför då? Jag trampade på en geting. Jag gick vid poolen och trodde att jag trampade på en glödande cigg. Men så visade det sig att det var en geting och jag är allergisk. Det är helt otroligt. Så du var inte med liksom för det här? Nej, jag har giltig frånvaro i detta avsnittet. Och du fick åka akut? Till sjukhuset? Mm. Och ligga där. Och sen kommer jag tillbaka på kvällen igen. Men vad hände? Det måste ju gjort ont det här. Då? Nej, alltså man är väl mer alltså, typ så rädd för vad som ska hända. Och så är du fast i Mexiko. Den där hjälpen har ju typ kameran. Man får ju stå typ i ett hörn och bara hjälp mig. Så, ja. Men det gick ju bra. Ja, och när du låg på sjukhuset så fick du någon typ av smärtstillande eller? Mm. Det är väldigt kul då. Herregud, vågar vi veta det? För nej, osänt material. Precis, osänt material kommer vi att kolla på lite senare. Men Anna, berätta, du var ju också med om en liten geting-tragedi. Ja, men vi alla var det. Eller jag, Isabel och Bella, alla blev bitna eller stuckna av en geting. Ja, just det, stuckna blir det. Ja, precis. På ungefär 20 minuter. Så alla tre sprang runt och bara, förutom du. Chillade. Båda överlevde i alla fall. Ja. Ja. Ja, men de sprang runt och skrek. Jag var med och sa, det kan hända att jag dör om 30 minuter. Men kan vi göra någonting åt saken? Och det här var alltså under kärleksveckan. Mm. Då tänker man ju att det ska hända bra grejer. Ja, men... närhet med getingar. Och det roliga är att jag säger ju i mitt intro att jag är livrädd för getingar. Och ljudet av en geting är ljudet av döden. Såklart ska jag trampa på en. Ja. Och i det osända materialet så kan jag lova att det blir kärlek av. Men det gick ju lite sämre för vissa. Och vi ska kika på hur det gick i kärleksveckan för Christian och Anna. Nej! Vad? Du är så fin. Du är så jävla fin. Det blir något med Anna ikväll. Nu har vi varit här ett tag. Och det är liksom, man känner att lusterna ökar inom en. Så att, ja, jag tror ju Anna också känner att hon börjar bli redo. Så vi får väl se. Jag hoppas på det bästa. Ah.
Är det höjt? Alltså det, ja. Nej, det är lugnt. Jag bara tänkte gå och lägga mig till. Ja, ja. Vi kan gå någon annanstans. Folk är ju värdelösa. Jag förstår inte varför folk ska hålla på att sprida ut sig och ta varenda jävla säng i hela hotellet. Liksom, låt lämna sängarna till de som utnyttjar dem, känner jag. Helvete. Det är inte första och inte sista kvällen, herregud. Alltså, satan, så värdelöst. Så gott, på så kram. Det här är lätt det sämsta jag har varit med i hela mitt liv. Det här är så jävla värdelöst. Alltså, på riktigt. Folk har ju fan ingen skvätt. Man ska sova här. Där står ni nu, berätta. Det här är vad jag tänker. Va? Arg? Ja, för alla förstör för mig, Christian. Bara låt oss vara, låt oss ha en säng. Vi är de enda kärleksfulla förutom Smile och Emma där. Oh. Mm. Ja. Men, var det de som det lät? Oh. Ja. Det var jag, Fanny. Men berätta, för de som inte vet, du och Christian har ju ändå funnit varandra i efterhand. Ja, alltså de kunde inte stoppa oss. Så liksom, vi fann varandra, blev tillsammans, flyttade ihop. Så nu och där är ni nu. Där. Och ska sägas att ni har pratat om ringar och barn. Vi pratar om det mesta. Det mesta vi pratar om är vår YouTube-kanal dock. Såklart. Ringar pratar jag mest om. Oh. Jag vill ha en fet ring. Härligt. Och innan vi drog igång här så berättade ni lite om vad som trillar in i inkorgen också på sociala medier. Berätta. Alltså jag har ju en... Det är någon grej med killar och män att skicka snoppbilder till mig. Alltså. Jag vet inte varför. Det är inte så. Alltså, om jag får en snopp på telefonen, vad ska jag göra? Alltså, ska jag skicka ett klicka svar? Fy fan, snygg snopp. Nu tar jag på mig själv. Alltså. Nu är jag. Nej, men så det, jag är ju dock en, jag är ju en av de brudarna som ibland blir att det så. Ja, men jag hittar din Facebook. Jag ser vem din syster, jag ser vem din mamma. Och så. Va? Jag är en av dem. Jag har aldrig fått den. Tack gode Gud. Ja. Det är bara men... för att du är så oskyldig, du ser så snäll ut. Jag är med att du säger, hon ska få oss något. Vad tänker du när du får? Kan du liksom vara på tunnelbanan när det är bara oss? Oj. Det här var en snopp. Alltså grejen, de hamnar... Alltså Facebook har ju sånt filter. Alltså i inkorgen. Mm. Att om du inte är vän med någon så hamnar det ju där. Så jag sitter skickar inte på tunnelbanan. Skickar de på Facebook? Ja. Inte Snapchat? Nej, du kan inte skicka till mig om jag inte är vän med dig. Så jag får dem på Facebook i inkorgen. Mm. Och då så får jag då i sånt filtrerat meddelande. Så att jag fattar ju själv att om jag går in dit och jag ser att det är en man jag inte känner, mm, då vet jag att det kanske ligger något sånt här i inkorgen. Mm. Så att det är, ja, eller sånt en här blandning. Kanske lite kärlek också så här i kärleksveckan. Ibland. Alltså på kärlek och inkorg så har vi ju fått in ett gäng tittarfrågor och de har hamnat i vår alldeles egna Pandoras. Jag tänker att vi ska dra igång den så vi hinner med lite frågor. Och här är alltså era frågor som är här i. Vem vill börja? Vem vågar börja? Isabel. Alltid Isabel, inte är det jag. Ja, men nu lägger du. Ska man säga namnet också? Ja, det kan jag. Anita, hur kommer det sig att ni vill vara med på programmet? Legit fråga, okej. Okay. Anna kände okej. Okay. Väldigt nervös okay tjej här. Det är okej okay nu. Okay. Jag berättar, hur kommer det sig att ni vill vara med? Alltså jag hade väl aldrig en dag då jag satt och tänkte att jag ville vara med. Utan jag blev ju frågad först. Och sen så ville jag fundera på det lite till. Och så där bara, nej men, vi skiter i det. Och sen så, en dag så slog det mig att nej, vi kör. Alltså varför inte egentligen? Varför inte? Mm. Det är ett roligt program och det är underhållande. Så varför inte? Helt rätt. Nej, men jag, min kompis länkade ansökan till mig. Och jag bara, hahaha, kommer aldrig hända. Men jag skickar in, bara för skojs skull. Mm. Och sen så kommer ni till fas 1, fas 2. Och sen så man bara, okej. Okay, jag ska åka iväg. Mm. För varför inte? Jo, men det är så här, det är skitkul. Liksom. Det är kul innan, sen helt plötsligt bara, okej, men nu ska jag dit. Mm. Ja. Man tänker inte så mycket, tror jag. Nej. Det är bara en kul grej. Alltså, det är en kul grej bara. Ah, vad roligt. Anna, du ska få ta en sista här innan vi går vidare. Ångest. Mysan, vem är din idol? Det är ändå skönt. Ni har haft tur här nu. Det kan min idol är Beyoncé. Oh. Enkelt. Min idol är Demi Lovato. Oh. Gud, det var spännande. Och jag vet ju att många av eras idoler är Leonardo DiCaprio bland annat. Och mer om det kan ni höra på Facebook där Isabel berättar om hennes möte med honom där hon låg på alla fyra, eller hur? Ja.
Ja. Så himla spännande på Expressen Nyhets Facebook-sida alltså. Tusen tack för att ni kom hit. Ja, tack. Tack för att vi kom. Och mer om vad de har att säga hittar ni som sagt på Expressen Nyhets Facebook. Och mer om vad Tobias Torvid har att säga får ni veta efter det här heta inslaget som inte ännu har sänds på TV3 alltså. Håll i er. Tack tjejer. I have a confession to make, liksom. Jag kan väl säga så här. Jag har varit väldigt hård och bestämd om att jag känner ingenting för oss. Men jag kan säga så här ändå. Någonting finns där ju alltså. Finns någon charm hos honom som lockar mig lite? Ska jag vara helt ärlig så har jag inte känt något sexuellt för Fanny sen hon kom in. Men hon har vuxit i mina ögon och inte på utseendemässigt utan personligheten. Och det är jävligt viktigt för mig. Och jag känner varför kan inte hon få lite mys då? Kärleksfest deluxe alltså. Det där var osänt material från kvällens avsnitt alltså. Och då undrar man ju, vad tycker Paradise Hotel-experten Tobias Torvid om det här? Hej, jag är tillbaka! Ja, oh. Vi måste bara börja med att säga här, 2 meter kärlek. 2 meter kärlek idag, kärleksveckan är här och jag också. Underbart! Mm. Du, förra veckan hann vi inte du och jag pratade så mycket för Anna Bok, våldgästa sändningen, ja, superhärligt. Då får man inte en syl i vädret, men inte mig emot. För att hon har mycket roligt att säga. Men nu får jag också prata. Ja, och då undrar vi såklart, vem är din favorit? Min favorit fortsätter vara Genri, rysken. Oh. För att han är en riktig karaktär, det är han man kommer ihåg när dagen är slut. Mm. Och man tänker så här, okej, vad har jag precis sett? Då är det Genris one-liners liksom, när han bara, det är okej att ni knullar, jag kan gå iväg, bara jag vet liksom om ni ska göra grejer. Du vet, Christian och Anna pratar jag om då. Mm. Alltså, jag tycker han är jätterolig, minnesvärd, annorlunda, sticker ut. Jag gillar sånt, jag är alltid för the underdog liksom. Mm, och apropå det där mysordet du sa så får man inte säga knulla? Jo, det får man, jo, men jag vågar inte säga det. Men det här älska ordet, det är ju kärleksveckan. Ja, äntligen, andra veckan tycker jag är ganska bra att det kommer så tidigt. Verkligen, det brukar komma mycket senare. Mycket senare. Men du, apropå kärlek och sådär, du har ju varit på en fest, en hemlig Paradise Hotel-fest. Berätta, vad var det som hände där? Alltså det var ju liksom smygpremiärfesten, där alla deltagare var med, några gamla deltagare var med. Vilka också gamla var där? Anja från min säsong till exempel, hon som var med Samir, du vet såhär, satt precis ihop typ med, det är jättekul att hon var där. Också från ett par säsonger tillbaka, min gamla favvis, vi hade ju Claudia. Där. Ah, från förra. Exakt, exakt. Några gamla godningar liksom så. Mm. Så att det var trevligt det. Och då hängde jag ju mycket med Genri för att jag följer ju för honom direkt. Mm. Pladask så fort programmet kom igång här den här säsongen. Och han fick ju lite groupies efter sig. Oj då. Mm. Min kompis kompis var helt hooked på Genri. Hon skulle inte ge sig förrän hon landade honom så att säga. Förrän hon fick smaka och plocka. Smaka och plocka, som man säger, tjej då. Ja, som ja, man säger. Och jag säger inte så mycket mer än att Genri sa på frågan vad som hände under natten, när jag skrev till honom dagen efter, för vi lade till varandra på Facebook och allting. Han bara, jag tog henne till himlen. Åh, oh, herregud, jag förstår varför allt. Du älskar honom. Ja, Genri, fortsätt vara du. Fortsätt så ses vi uppe i himlen och i paradiset och allting. Åh, oh, gud. Men du måste ju också berätta lite här. Nu har ju programmet gått en del. Mm-hmm. Förväntningarna, kommer det här bli en bra säsong? Ja, för att vi har ju sett att våra gamla deltagare levererar. De kör ut favoriter, helt plötsligt åker snygg Erik ut. För att Smile bara sätter en pil i Sandra. Mm. Utan att han vet om att det är liksom Sandra som har Erik. Mm. Men jag tycker det är jättespännande. Det blir så här, kommer han komma tillbaka? Mm. Som han brukade göra back in the day. Vi som minns, vi minns. Han kommer alltid tillbaka hela tiden. Och jag har stort förtroende och förhoppning på våra gamla deltagare att visa de nya hur kaoset ska vara och hur dramat ska göras. Mm.
Jag vill se den här dramaturgin. Ja, och mer om allt det här får ni veta såklart nästa vecka när vi är tillbaka. Tusen tack för att du... Är det slut redan? Det är redan slut! Klockan är 22.00. Va? Vi är tillbaka nästa vecka 21.20 på Facebook och 21.45 här i Expressen TV. Missa inte det, ni får hålla ut. Ha det bra! Tack och förlåt för allt! Jag heter Sara Larsson och du kollar på Expressen, Expressen TV. God morgon och välkomna till senaste nytt. Jag är